Tjena. Du, jag har en gripen knarkkurir på Arlanda. Jag behöver besluta om kroppsbesiktning. Bra. Kan du vänta där ute? Jaha. Hej, Emma Berg. Du kan inte kontakta narkotikaåklagaren. Ja, men det här ska väl föreställa en jour? Jo. Björn Lager, narkotikarotten. Hej. Du kan inte vänta med den där. Tack. Kom in. Så allvarligt talat så kan inte jag så mycket om narkotikabrott. Dessutom har jag en sån helvetisk huvudvärk. Alltså sjätte kammaren öppnar om exakt en halvtimme. Jag kan inte vänta en halvtimme. Tullkrim har gripit en misstänkt thailändsk kurir på Arlanda tidigt i morse. Hon är troligtvis laddad. Du måste tala så att jag förstår. Ja, en sväljare alltså. Kondomer med kokain. Magen full. Inte bara den antagligen. Så därför är det bråttom. Ja, och hur vet man att hon är en sväljare? Ja, vi går efter smugglarprofiler. Nationalitet, nyutställt pass, kontantköpbiljett, resrutt, vagt syfte med resan och så vidare. Och intuition förstås. Tog ni henne för att hon var thailändska? Nej, nej, hon är kines. Och det förklarar saker med nu. Får jag ditt tillstånd eller inte? Hej, det ska jag väl ha. Ja. 116,50. Varsågod. Där. Tack så mycket. Jag skulle ha likadan som kunden innan mig köpte. Jag har samma besvär. Så. Jaha, det förklarar ju saken. Hon köpte en clear blue, graviditetstest. Du, växeln! Hallå! Thank you.
åt helvete! Sa hon någonting? Ja, hon pratade ganska mycket faktiskt, men inte på svenska. Vi hann inte få fram någon tolk. Det gick ganska så fort. Har hon några anhöriga i Sverige? Jag har inte en jävla aning. Det här är Paul Christos verk. Läckte någon av kondomerna? Det vet vi inte, det får obduktionen visa. Men hon visade kraftiga förgiftningssymptom. Om de kom från magen eller inte, det får vi se. Men det vi med säkerhet vet är att hon hade kondomer med narkotika i vaginan. Det är helvetes jävla oss. Vem är Paul Christo, vet du det? Ingen aning. Någon nyckelperson inom knarket kanske. Det är mot kosmisk strålning. Hallå mamma. Hej. Det är inte låna tvättstugan. Vet du om det finns några lediga tider? Jag kan titta efter. Har du huvudvärk igen? Ja. Det känns som om världens samlade ondska sitter innanför pannbenet. Mm. Vi har börjat repetera Hamlet. Mm. Du blir en fin prins av Danmark. Nej, jag ska vara vålnaden. Mm. Min röst har blivit mörkare nu. Utan att dra ut några tänder. Mm. Den där talpedagogen du fixade, hon är fantastisk. Mm. Hon använder helt andra arbetsmetoder. Oh. Träffade du pappa igår? Ja. Sa han något? Om vadå? Om vad som helst. Vi har gjort middag hos mormor. Och Sund var med förstås. Varför kan inte jag få min gamla mamma i fred? Jag går inte hem till Simons föräldrar med mina. Simons föräldrar är döda. Helvete. Förstår jag med. Hej, väntar du på mig? Hej. Du, vi har fått ett jävla bra tips. Den här kinesiska bruden som, ja, hon som dog. Hennes brorsa har kallat på Christo. Enligt honom är en ny kurir på gång från Amsterdam. Har du talat med någon av åklagarna på sjätte kammaren? Nej, men jag tänkte, du är ju redan insatt i fallet då. Jag är ledig och jag ska gå och äta lunch med min mamma. Aha, jag förstår. Ja, jag trodde inte du hade glömt bort hur hon såg ut, den här kinesiskan som dog. Och vi kan äntligen få de bevis vi behöver mot Christo. Enligt tipsen ska han själv möta den här kuriren. Men vi behöver ett åklagarbeslut för att kunna agera blixtsnabbt på plats. Berätta vad du vet om Christo. Jag läser aldrig tidningarna. En ökänd polsk knarkkung av värsta sorten med en stor organisation under sig. Själv är han relevnadsman och drar ner alla andra omkring sig ner i skiten. En mycket obehaglig människa om jag får säga. Christo sitter just nu inne på Österåker för misshandel. Men han fortsätter ändå sköta sina affärer från kåken. Tror fan han att han har tillgång till fax. Killen dealar med knark för miljoner och så torskar han på att han spör upp en brud. Vad heter det? Vad är man säger när ödet jävlas med? Ödets ironi. Borde du inte tala med åklagarna som handhar narkotikabrott? Jag pratar med dig nu. Jag vet ju inte ens om jag har befogenheten. Som du kanske märkte så är det jävligt stora risker med sådär mycket kokain i kroppen. Tänk för fan på saken. Tack för maten, det var jättegott, men jag måste röka. Vad är det med honom egentligen? Han verkar helt besatt. Du vet hur Simon är i vissa lägen. En skurk får representera allihopa. Han är nog stenbock.
Sa Simon att hon är gravid? Hon heter Sun. Hon såg så där rosig ut som gravida kvinnor gör ibland. Hon faktiskt du som inte ville ha flera barn. Simon ville faktiskt. Jag var inte redo, jag är inte redo. Vadå då? I nästa liv. Går det att få tag i Ivan i Budapest? Nej. Men han har skickat kort. Leriga hälsningar från hälsobrunnen. Var det något särskilt? Jag måste få prata med honom. Men meningen med hans semester är väl att han just ska slippa prata med sådana som du. Men jag kan besvara 9 av 10 frågor som ställs till honom. Inte den här? Ja. Okej. Lager på knarkroten, du vet. Han vill att jag i förhand ska sanktionera en kroppsundersökning av en eventuell kurir. Det där är emot alla regler. Så. Men Ivan säger att ibland så måste man sätta sig över dem. Du vet, åklagarens fulla befogenhet utnyttjas sällan. Så det finns nog bara ett svar. Lyssna till dig själv. Tjena, har du snackat med chefen? Hej. Kan inte tipsa en vittna mot Christo? Ja, han är själv knarklangare, sitter av ett långt straff. Och nu när systern har dött så finns det ju ett hämndmotiv med i bilden också. Inte speciellt trovärdig alltså. Och det han har sagt är ju bara tips, det är ju inga konkreta bevis. Och vad vet vi om den här kuriren från Amsterdam? Ja, inte så jävla mycket. Tipsaren hörde Christo snacka engelska med en brud i telefon på Österåker. Han kallar henne Marie. Vet vi när hon kommer? Ja, om 2 dagar. Det är samma dag som Christo muckar från kåken. Det är just den detaljen som gör att tipset är trovärdigt. Varför går inte du en trappa upp till rätt avdelning? Därför att jag får nej där uppe. Värre jävla paragrafryttaren. Knarkkammaren finns fram inte. Jansson. Precis. Nej, jag tänker inte sanktionera någonting i förväg. Jag kan följa med ut till Arlanda och fatta ett blixtsnabbt beslut där. Du, glöm det. Ja, det lagar här. Ja, varsågod. Merci. Okej, Maria har kommit. Det här var ju mer amatörmässigt än vad jag trodde. Hon är låtsas gravid. Ställ dig där borta så ser du bra. Och vänta där tills vi har gripit Christo. Svinet är inte här. Helvete, helvete. Hon har säkert minst 10-15 kilo i den här lösmagen. Okej, nu behöver jag ett blixtbeslut. Röntgen och gynundersökning. Man kan inte röntga en gravid. Nej, just det. Undersökning av kroppens övriga håligheter. Först vill jag att vi hör. Okej. Quel est le but de ton voyage en Suède? Le syfte de mes récents en Sverige. Je viens de dire bonjour à quelqu'un que je connais. Est-ce que hälsa på en bekant? C'est de Paul Christo que tu parles. Et Paul Christo, du menar? Ça n'est pas ton premier séjour en Suède, nous le savons. Vi vet ju att du har varit i Sverige förut. Après ce séjour, tu es reparti à Amsterdam. Sen åkte du tillbaka till Amsterdam. Svara på frågan. Il vous demande de répondre à la question. Non, je l'ai en vert. Antwerpen. Men du har bott i Amsterdam. Du har bott i Amsterdam. Men jag har bott i Antwerpen. Ni bor ju i Antwerpen. Vad hade du för yrke i Amsterdam? Putana. Il vous demande quel était votre métier à Amsterdam, prostituée. Svara på frågan. Et répondez à la question. Du kom datt ton dernier contact avec Christo. Je connais pas de Christo. Ce n'est pas vrai. Det är inte sant.
Il aurait dû t'accueillir à ton arrivée, n'est-ce pas? Det är intressant, han skulle möta dig när du kom, eller hur? Qui devait t'accueillir? Non, personne ne devait m'accueillir. Ingen skulle möta dig. Je viens dire bonjour à ma cousine Grandal. Jag ska hälsa på min kusin Grandal. Du är här för att möta Christo. Christo, non. Christo, nej. Björn Lager. As-tu l'intention de faire naître l'enfant en Suède? Oui, c'était mon intention. Yeah. Pourquoi? Le papa est suédois? C'est Paul Christo qui est le papa, hein? Om det fortsätter så här så kanske hon muslar igen totalt. Hon pratar inte så mycket i alla fall. Kom. Jag tror att det är Paul Christo som är pappa till det här barnet. Du, de ringde just och sa att Christo blev misshandlad på Österåker igår kväll. Det var därför han inte dök upp. Han är på sjukan. Om hon nu ökar er åt honom, och kan göra fan på att hon är, så kan vi väcka nytt åt honom. Jag ska sätta dit den här jäveln innan han haft en enda jävla satans dag i frihet. Ja, vi får ju se om bevisen räcker för åtal. Varför fick inte du reda på att Christo hade blivit misshandlad? Får jag ditt tillstånd till gynundersökning? Ja, men svara på min fråga. Ja, Österåker ringde till den lokala polisstationen, inte till oss. Ja, vad fan? Ibland är det strul med internkommunikationen. Ring mig när svaren från labbet kommer. Belgiska medborgaren Marie Franqui greps på Arlanda av tullkriminalen efter ett tips från narkotikaroten i Stockholm. Hon hade 528 gram kokain i magen som hon svalt i 26 kondomer och ytterligare 113 gram i vagina. Jag begär därför att Franqui häktas som på sannolika skäl misstänkt för grovt narkotikabrott enligt 3 § narkotikastrafflagen. Erkänner eller förnekar Marie Franqui brott? Marie Franqui erkänner i sak. Medges eller bestrides yrkandet om häktning? Marie har inte för avsikt att lämna landet och nämna föda här. Inte heller försvåra utredningen. Dessutom är risken för återfall minimal. Särskild hänsyn betas då Marie handlat under mycket svår press med dödshot mot både sig och sitt ofödda barn. Hon har därför inte kunnat inse allvaret i sitt handlande. Marie bestrider häktningsyrkandet. Åklagaren. Misstanke om olaga införsel av narkotika till ett värde av minst 600 000 kronor kan inte medföra annat än häktning. Att hon är gravid borde hon ha tänkt på tidigare. Jag har fått ett litet problem. De har släppt Christo från sjukan. Ja, vad är problemet? Jag menar, om Maria anger honom så kan vi ju begära honom häktad. Jag behöver ingen jävla aning om var han finns. Han kan ju för fan redan vara utomlands. I alla fall så har han gått under jorden. Tror du inte att han försöker kontakta Marie? Ja, det var precis det jag ville prata. Men vad sägs om att släppa Marie ur häktet? Så att Christo kan kontakta henne? Ja, det är uteslutet. Vi kan inte utsätta henne för fara. Våldet använde sig nyligen av en lockfågel för att sätta dit den här våldtäktsmannen på Söder. Ja visst, men det var en kvinnlig polis. Ja, har du någon bättre idé då? Det får vara jävligt bra i så fall. Bara ett par dagar. Ja, men vi kommer ha henne under full bevakning. Inget kommer att kunna hända. Hon sitter häktad för grovt narkotikabrott. Ja, men det fixar du lätt med papper. Ja, visst, med min anteckning på. Ja, då sitter vi fast. Ja. Om du ska vara så jävla försiktig av dig. Varsågod. Kan ju kandidaterna ta och tänka på det där? Och det är ett ögonblick bara. Hej Emma. Hej. Hej, Max Holt, advokat. Hallå. Förlåt, jag har satt med tankarna på ett annat håll. Jag ville bara säga att jag tyckte att du skötte det där åtalet mot tandläkaren utmärkt bra. Det var Ivans mål. Han blev ju frikänd och nu har han tagit sitt liv. Jag visste inte det.
Då var det väl tur att det inte var ditt mål då i så fall. Ursäkta, jag har lite huvudvärk. Då ska man väl inte dricka rödvin? Nej, jag vet. Det är livsfarligt. För mycket jobb och för lite... kärlek. Det var inte det jag tänkte säga. För mycket, för lite vin tänkte jag säga. Då kanske jag kan få bjuda på ett glas till. Kan vi få ett glas rödvin? För kvällen. Vill du följa med upp en stund? Min gamle far sa alltid att man ska inte bränna av allt krut med en gång. Var han pyrotekniker? Han var faktiskt åklagare. Min med. Det är sant. Han sa alltid till mamma att man skulle... att det bästa botemedlet mot huvudvärk var... ja. Du förstår vad jag syftar på. Alltså, inte huvudet. Det beror på en liten muskel här i nacken som har kontakt då med hjärnbarken. Det är min granne. Det finns forskare som har undersökt massor av lik och hittat den här lilla muskeln. Det kan hjälpa med isblåsa eller avslappning. Annars så bara skämma bort muskeln. Ja. Hon har lite problem med sina franska nerver. Ja. Eftersom du har lite problem med ditt huvud så tror jag att jag ska åka hem. Hej då. Hej, jag ska tala med Simon. Det är viktigt. Du, jag har något som jag vill att du tittar på här. Ja, är det här Kristol? Ja. Har ni spårat honom? Vem är kvinnan? Ja, det är en flygvärdinna. Vi sökte Kristo hemma hos henne så hittade vi fotot där. Han har inte varit där just nu, men uppenbarligen tidigare. Är det hans unge? Ja. Nu savons que Kristo utiliste femme pour passer la drogue. Pourquoi faire exception avec toi? Bien sûr, c'est lui qui t'a poussé à cela. Vad tror du får för att du skyddar den där jäveln? Och det ska jag tala om för dig. Du kommer att få sitta inne tills det där barnet inte har en jävla aning om... Tu as risqué la vie de ton enfant. Pourquoi? Pour l'argent? Ou bien, quelqu'un t'a menacé? Si tu nous dis la vérité... Peut-être que nous pourrons t'aider. C'est comme ça, Marie. Si tu as chi sous la menace, tu peux être déclarée innocente. Tu comprends? Personne m'a menacé. Paul Christo är en häradsbetäckare av värsta sorten. Han har strött sin sed över halva Europa. Häradsbetäckare? Fattar du inte svenska? Han har knullat runt. Om du vet vad det betyder.
l'officier de police dit que Cristo a copulé dans un peu partout et qu'il a répandu sa semence dans la moitié de l'Europe. Il n'est pas comme ça. Qui est-elle? En svensk flygvärdinna. Inte ens det lär suidois. C'est peut-être le moment que tu nous racontes toute l'histoire. Det kanske är dags att du berättar hur det ligger till. Christo m'a dit que je suis la seule femme qui a ton enfant de lui. Christo sa att jag är den enda kvinna som burit hans barn. Ça sera son premier-né. Det kommer att bli hans förstfödde. Perfekt, håll hockey. Christo me faisait pas confiance, mais en venant ici, je lui montrais mon dévouement. Christo litade inte på mig, men genom att resa hit skulle jag visa honom min lojalitet. Pourquoi ne te faisait-il pas confiance? Varför litar han inte på dig? Je fais confiance à personne. Han litar inte på någon. Mais ensuite, quand il a su que j'étais enceinte, ça a été beaucoup mieux. Men sen il m'a écrit des lettres si gentilles. Han fick veta att jag var gravid, blev det mycket bättre. Han skrev så snälla brev. Il veut que ce soit un garçon. Han vill ha en son. Je voulais pas trafiquer. Jag vill inte smuggla. Mais c'est... Est-ce qu'il t'a menacé d'une façon ou d'une autre? Har han hotat dig på något sätt? Paul m'a dit que si je faisais pas ça pour lui... Paul sa om jag inte gjorde det för hans skull. C'était pas son bébé. Var det inte hans baby? Sluta nu för fan att snacka grovsnack, Emma. Qui me tuerait si c'était l'enfant d'un autre? Han skulle döda mig om det inte var hans. Ah, oui. Ta en titt på den där. Våldet, videofilmen, sista förhållet med Christo. Förhandlas i rättegången. Du, har du tänkt på det där så om lockfogen? Nej, det är uteslut. Vet du vem det var som misshandlade Christo i fängelset? Ja, det finns ingen som har kunnat sett någonting. Men självklart var det kinesbrudens brorsa som var den stora hjälten. Han är karatexpert. Hur är det med Grundalslägenheten? Är den under bevakning? Ja, visst, självklart. Tills kommissarien anser att han inte har råd med mer övertid. Du, en sak till. Vi skulle behöva tillstånd till telefonavlyssning. Visst. Jag skriver på en framställan och så lämnar jag in den i tingsrätten imorgon. Man kan ju inte neka till det. Nej. Ja. Okej. Okay. Hej. Hej. Kommer du ihåg min fråga? Nej. Varför misshandlar du Alice Dorado? Har hon inte tålat om det för dig? Då ska jag tala om det för dig. Hon förtjänade det. Christo är förmodligen ledare för ett större syndikat. En kurir har redan dött. Så du menar att vådan av hans förödande verksamhet gör att du har råd att sätta ännu en person, en människas liv på spel? För att få lite perspektiv, vad tror du Ivan har för åsikt om saken? Jag vet inte. Var du ihop med Max Holt förresten? Är det privat eller? Varför undrar du det? Jag vill inte prata skit om folk, han är jävligt opålitlig. Hur vet du det? Hört en del ofördelaktigt. Hörsägen alltså. Men det syns ju på honom, nej, som en halål. Alla har rätt att få sin sak prövad, eller hur? De väntar på dig. Vad är omoral för dig? Det är väl när en gift man går i säng med en ung tjej lovar att de ska gifta sig så sticker han när det börjar bli allvar. Alltså. Ung? Nej, jag menar rent yrkesmässigt. Aha. Att du är gift är inte mitt problem. Vad tycker du om att använda okonventionella metoder i jobbet? Ja, det beror ju helt på vad du menar. En provokation. Att använda bete för att få fisken på kroken. Ja, alltså en åklagare. Alltså bara man inte, ja, även en advokat med för den delen, inte bara grips av någon slags jaktinstinkt. Man måste ju förbli objektiv.
I vissa fall, ja. Varför inte? Jag menar, vi inom svenska rättsväsendet, vi är alldeles för lite kreativa. Nöter på sitt fläsket. Brottsligheten blir bara allt hårdare. Jag tycker att det vore omoraliskt att inte ta till hårdare metoder för att bekämpa den. Måste se vårt yrke som ett kall. En viss form för idealitet tycker jag vi bör ha. Jaha, kan du precisera lite närmare vad det är för slags fisk du är ute efter? A bientôt. Bientôt. Ställer hon upp? Hon vill hämnas. Ja, men om hon nu kan hjälpa oss att sätta dit den där jävla mördaren, då är väl motivet ointressant? Vi använder oss av emotionell utpressning. Okej, okej, det är sista gången. Vi tar med henne ut till kusinen i Grönadalen. Ja, hur är det med säkerheten där? Ja, men det kommer finnas poliser överallt. Oroa dig inte. Nej, det är ingen idé att du följer med dit ut. Det kommer kunna ta dagar och veckor innan Christo rör sig. Ja, men du håller mig underrättad. Det är lugnt. Huvudvärk kan ju bero på så många olika faktorer. Säg rent ut vad du tror. Hallå? Okej. Jag tror ingenting mer än att vi alla ska dö en vacker dag. Eller en regnig. Christo har ringt till Marie. Men jäveln höll oss på halster i 43 timmar. Sa bara att han ville känna på hennes mage. Inte ett ord om kokain. Men är väl ingen idiot heller? Varför vill han träffa henne här? Ja, han trodde väl att det var säkert här. Här är koxet som Marie hade svårt. Herregud, har du mer riktigt kokain? Du är fan klok. Ja, jag vet. Men tänk om Christo upptäcker att kodisarna är fejkade. Då ligger Marie jävligt risigt till. Om det här går åt helvete så ligger vi båda lika risigt till. Vad har du där? Är det någon ny GSM-antenn eller? Vadå? Örat. Så fort han tar emot väskan så har vi den jäveln. Vad håller de på med? Det där, det är bara en liten mikrofon så vi ska kunna höra vad de säger. Buggning är olagligt, det vet du mycket väl. Vänta lite nu. Hur fan ska vi kunna klara det här annars? Det är inte genom att bryta mot lagen i alla fall. Ett stort jävla misstag låta dig följa med. Ja, men nu är jag här och det är jag som avgör den här frågan. Men hur fan ska vi kunna garantera hennes säkerhet? Du sa att vi kunde garantera hennes säkerhet, annars får vi avbryta hela den här grejen. Okej. Skit dit. Jag gömmer mig här. Hur fan ska vi kunna garantera din säkerhet? Ja, men skit i det nu! Vi får hålla kontakt på walkie-talkie. Hör du mig? Hör du mig? Ja, för fan, det hörs.
is there? Is it you? Yeah, it's me. Well, well. Long time no see. How you feel? Yes, pain? Hej, jag skulle tala med Simon Derkert. Okej, tack. Hej! Vad är det? Men säg nu, vad är det som tynger dig att jag är giften? Mitt samvete tynger mig. Någon som ska ha dåligt samvete, säger jag. Men det har jag inte. Kommer du ihåg det där med lockfågeln? Den där polismannen som skötte utredningen hade fejkat fotografiet för att få kuriren att erkänna och samarbeta. Det var inte särskilt smart. Nej. Fast det är klart, ibland så helgar ända målet medlen. Jo visst, det var precis vad den här polisen sa. Det är på mitt ansvar. Huvudsaken är att sanningen kommer fram. Ja, okej. Okay. Vem tror på en knarkhandlare, jag vet. Han är skjuten. Mord! Ja, mord! Och mord är grymt ut i sig själv. Men detta, grymmast, värst och gräsligast. Hör min Hamlet. Det är sunggravid. Nej, det vet jag inte. Hela Danmarks öra blev av denna sammansmidda lögn bedraget grovt. Vann min drottnings vilja. Den skenbart dygdigas till snöda lustar. Och Hamlet fick ett synda fall. Vi köpte en graviditetstest för en vecka sedan. Tyst. Jo då. Vi tycks jag luktar. Men jag har inte sagt ett ord. Kort vill jag vara. Bäst har inte du någonting med att göra förresten? Som vanligt möt min middagssömn. Så stal sig din farbror på mig med saft av djävulsk bollmört i en flaska och göt ut i mitt öras gångar in spetälske giftet som mot människoblodet. Kan inte säga mer, vi får avvakta domslutet. Tack ska du ha. Tack. Vad gör du här? Det är Kristus försvarare. Du kunde läsa i dina papper. Han ville ha just mig. Och du kunde absolut inte säga nej. Nej, det kunde jag. Nej, därför det är mitt jobb. Jag kan inte säga nej. Jag vill inte säga nej. Ja, ja, men jag kommer antagligen betraktas som jävigen åklagare, den som bits ut först. Det blir lite sent att tänka på det. Jag har väl ingenting att undanhålla rätt.
Narkotika. Vi har inte sett någon narkotika. Marie spolade ju ner kokainet i toaletten på Aston. Jaha. Åklagaren sitter tydligen inne med intern information. Min klient har åtminstone aldrig tagit emot någon narkotika. Och skulle polisen ha använt sig av äkta kokain vid operationen så är det ju ytterst anmärkningsvärt. Mötet på hotellet var enligt min klient ett kärleksmöte. Han ville träffa sin gravida fästmö. Det är inget straffbart i det. Polisen har använt Marie för att locka min klient i en fälla. Detta kan inte tolkas annat än som provokation till brott. Och egentligen det som borde tas upp till prövning här i rätten. Som vi hört förstod min klient inte ens att den plötsligt uppdykande beväpnade mannen var polis. Han handlade därför i reflexmässigt självförsvar. Alltså bör han frias även på den punkten. Vi ska på försvarets begäran höra polisinspektör Lager per telefon. Han ligger med en skottskada på sjukhus och kan därför inte närvara. Hallå? Det är Björn Lager. Det är Max Holt här, Paul Christos advokat. Jag undrar hur ni fick Marie att ställa upp som lockfågel. Jag bad henne att göra det. Så hon ställde upp av egen fri vilja? Ja. Marie gick med på att svika den man hon älskar och som är far till hennes barn utan minsta tvekan. Hon ställde upp av egen fri vilja. Ja, det är korrekt. Ursäkta mig. Förekom det inte manipulering av vissa fotografier? Hon... mixtrades det med bilder av Christo och en svensk flicka. Hallå? Min patient orkar inte mer. Jaha, då får vi tacka för det. Hur var det egentligen med de där fotografierna? Där finns kanske också intern information. Som advokaten mycket väl vet så var fotografiet på Christo och en annan kvinna inte äkta. Men med det här fotografiet lyckades ni väcka Marie svartsjuka. Hon gick med på att agera lockfågel. Därför att hon trodde att hon var sviken i kärlek. Ja. Och vem beslutade att ni skulle trixa med fotografiet? Som förundersökningsledare är det på mitt ansvar. Paul Christo har utnyttjat Maries graviditet, hennes kärlek och hennes lojalitet. Christo har med hot om att döda henne och barnet tvingat henne att som kurir föra in kokain till Sverige på ett för henne oerhört förnedrande sätt. Hur skulle en höggravid kvinna komma över den här mängden kokain? Hon har självklart fått hjälp. Hon talar sanning. Han ljuger. Titta på dem. Jag tycker att du ska erkänna. För ditt barns skull. Åklagaren? Jag håller med om att Christos person och kriminella förflutna gör hotbilden trolig. Men vi har inga bevis. Alltså måste Marie stå till svars för det brott hon är åtalad för. Det vill säga grov narkotikasmuggling. Narkotikabrottet är grovt eftersom det utgjort ett led i en verksamhet som bedrivits i större omfattning och avsett särskilt stor mängd narkotika. Marie Franqui döms därför till 7 års fängelse och kommer därefter att utvisas ur riket. Mot Paul Christo anser rätten att åtalet gällande narkotikabrott inte är styrkt.
När det gäller skottet mot polisinspektör Björn Lager är det troligt att det har avlossats uppsåtligen. Men eftersom Christo handlat i nödvärn ska han inte dömas till ansvar. Christo frikänns på bägge åtalspunkter. Marie Frankis straff är lägre än vad brottet motiverar. Nedsättningen beror på hänsyn till barnet. Förhoppningsvis finns det en far som kan ta ansvar under den tid mamman avtjänar sitt straff. Jag gjorde bara mitt jobb. Ja, du gjorde ditt jobb. Djävulens advokat. Min klient må vara en skurk. Han har rätt till samma försvar som alla andra människor. Tycker du att han är en lämplig far också? Han är kanske bättre än ingen far alls. Du gjorde ett fel och det vet du. Ska man använda sig av provokation så får du... Ska man använda sig av en provokation så måste den vara renhårig. Så har du fått dig en läxa, okej. Okay. Som åklagare, inte som människa. Som människa är du perfekt. Jag ansåg det motiverat att använda lockfågel. Jag tar på mig hela ansvaret. Ja, i det här fallet så var det motiverat att använda provokation för att få fram bevis. Alla varma bad i Budapest. Känns det värre igen? Jag har aldrig varit med om att rätten givit hårdare straff än vad åklagaren yrkat. Rätten betraktar mig som oärlig. Du har stått på egna ben och det är bra. För övrigt så tror jag att du har gjort din egen bedömning av rätt och fel. Ja, jag har gjort min egen bedömning. Jag slutar. Mm. Ja, men du förstår ju själv att jag kan inte gå in där nu. Jag har varit uppe hos Lager på sjukhuset. Han har berättat allt. Du har ingenting att förebrå dig själv. Mitt agerande har lett till att människor skadats. Du får tänka över saken. En liten tid.